Ikväll är det en perfekt tv-kväll. Först så är det Sveriges värsta bilförare. Sen är det Sveriges mästerkock. Och sen är det The Voice. Helt perfekt. Och sen somnar vi tillsammans i soffan. Ja, som vanligt. Ja, men vadå? Men blir du aldrig sugen på att göra något nytt? Ja, vadå? Vi har det väl bra? Men det är ju samma tv varje fredag. Vi kanske skulle behöva lite spänning. Men du, spänning? Det är en Beck-film klockan 23 sen. Titta där i Börje. Nej. Har han träffat någon? Alltså, det har inte vi med att göra. Börje! Har du träffat någon? Nej, hon är gift. Jaha, vad synd. Nej, tvärtom. Jag har börjat dejta kvinnor på den här sajten Victoria Milan, otrohetssajten. Otrohetssajten, va? Ja, det är en sajt där gifta människor träffar andra gifta och var otrogna med. Men du är ju inte gift. Nej, men det vet ju inte dem. Det är 100% anonym. De här kvinnorna, de vill bara ha lite rajra i inget förhållande. Så jag plockar liksom russinen ur kakan, så att säga. Det där är tragiskt. Ja, vadå? De gör ju ändå någonting åt saken. Det finns så många förhållanden som är helt döda. Man somnar i soffan varje kväll framför Leila bakar. Va? Ingen spänning alls. Stendött. Du kan kalla mig utanför för att jag inte gjorde som de andra gjorde. Men jag gjorde som de gjorde förr. Ursäkta om jag stör. Nu jobbar inte grannen ovanför. Men tänt ringer ju polisen varenda gång. Jag säger det är jag som stör. Ja, är det ingen som har något mer så tycker jag att vi avslutar. Nej, jag vill ta upp det här med fasadrenoveringen. Ja, måste vi? Det brinner väl inte knutarna direkt. Jag tror att vi har tillräckligt för att ta in lite offerter. Vi har ju 670 000 på sparkontot. Sen har vi pengarna som investerade i den där lettiska fonden. Hur har den gått, Börje? Frågar du mig? Ja, det var ju du som höll i det. Ja, just det. Jo då, fonden heter alltså Finance Growth. Och den går som tåget. Jag är glad att kunna meddela att den har ökat med 45%. Ja, så det är bara att casha in. Bra, Börje! Tack för tipset, hörru. Vad menar du? Finance Growth. Den bombsäkra investeringen som du tipsade om. Men det är så det är med fonder. Det går upp och det går ner. Du får väl äta blodpudding ett tag. Ja, det är inte mina pengar. Det är bostadsrättsföreningens. Och nu vill de ha stålarna för att kunna renovera fasaden. Vet du vad? Du ska få en sak av mig, Börje. Två kompisar emellan. En bombsäker investering. Capital Force. Lita på mig. Ja, det är gifta människor som träffas och så är de otrogna. Victoria Milan menar du? Ja, precis. Känner ni till den? Nej, kom ut ur radioskuggan. Alla håller på med den. Lägg av. Håller ni på med den? Ja. Ja, vi är ju inte otrogna. Nej, det är bara för att kolla ens värde på marknaden. Jag menar, min man, han går ju till bilhandlaren och lämnar in bilen för att kolla värdet på den. Han säljer ju inte bilen. Alltså, det är helt ofarligt. Alla mår ju bra av lite bekräftelse. Jo, du borde också göra det. Och skaffa nu ett konto och så går du in och puckar lite med. Mm. Mina damer och herrar, bostadsrättsföreningen Kniptången Mindre är mer än en ekonomisk förening. Den är ett riskkapitalbolag. Ett bolag som inte bara satsar utan även vinner. Tillåt mig presentera vår senaste investering. Capital Force. Nå, vad söt. En häst. Korrekt iakttagelse. Det här är en framtida elitloppsvinnare. Capital Force kommer att trava hem både fasadrenovering och balkonger åt oss. Alla investerar i travhästar nu för tiden. Benny Andersson, Foppa, Ulf Elving. Ulf Elving är bra. Han är duktig. Och ägandet fungerar så här. Alla äger en del i hästen i förhållande till hur stor lägenhet man har. Själv har jag en ganska stor lägenhet och äger då följaktligen en stor del i hästen. I mitt fall då hela huvudet här. Familjerna Gustafsson och Schultz får dela på flanksteken här. Medan Hermans ägande motsvarar tänderna i Capital Force underkäke. Visste du att Ulf Elving har häst? Vad praktiskt, då kan ju de gå till samma frisör. Alltså, jag undrar om Börjes investering är så bra. Dessutom är jag allergisk. Jag tycker det är väldigt bra.
Någon annan som springer livet ur sig och så får vi pengarna. Nu sticker jag. Vi ses sen. Hej då. Tjena Fredrik, du får fatta dig kort för jag väntar på havremoppen. Det är bara att fråga en sak om den här otrohetssajten. Alltså jaha, du börjar bli sugen eller? Nej. Jag bara undrar om man misstänker att en bekant använder sig av den. Kan man se det då eller? Veronica eller? Nej. Eller kan man kolla sånt på något sätt eller? Alltså ingen använder ju sitt riktiga namn. Men du kan gå in och se om du hittar någon som stämmer in på henne. Liten dominant kvinna söker. Sen får du skapa ett eget alias. Ja, nu kommer hingsten här. Jag tror jag ser hur man gör här. Du säger nu ingenting till någon, va? Vilket då? Ja, att jag misstänker att Veronica... Otrogen? Säg inte så, jag... Tror du att hon är det? Nej, hon kanske bara behöver lite spänning. Det skulle du också må bra. Ja, du, jag måste sluta nu. Herman! Kom här, får du se. Du glöm nu inte att ta in offerter på fasadrenoveringen. För nu kommer pengarna att rulla in. Visst. Hej, jag är på jakt efter någon eller några som kan få liv i ett charmigt objekt med sliten fasad i centrala Stockholm. Sådär ja, då är ni hästägare. Det där, det är ju en flodhäst. Ja, den finaste hästen någonsin har sett. Han är på pricken lik Ingo, morfars gamla arbetshäst. Ja, nu ska Ingo in igen. Men för fort, hjälp till innan de ser aset. Kom. Vad är det här? Det är Capital Force, hästen du har köpt. Nej, det här är Capital Force. Ja, för 10 år sedan, ja. Hästar är som människor, vet du. De blir också äldre och tjockare. Jonas, det är fel på datorn. Den är knäpp. Har du testat att starta om? Det dyker upp en massa, titta. Man-eater push-up Eva. Sexy milf i Haninge. Vad fan är det här? Det är ungarna de har varit på. Vad, ungarna? Ja, min dotter. Jag hade med mig datorn hem, så att hon har ju försökt driva mig nu. Typiskt tonåringar. Åh, fan, det är en stationär dator, Fredrik. Exakt, precis. Den är ganska jobbig på buss. Jag måste få iväg den här offerten nu. Gå snälla, det är bra. Tack. Ditt meddelande har skickats. Jag har så dåligt samvete. Fredrik skulle ju aldrig göra så här mot mig. Men vad vet du om det? Förresten så har det inte hänt något. Ännu. Titta här. Charmigt objekt med sliten fasad. Ja, men han har ju humor. Vad heter han? Ja, han kallar sig för Hingsten. Ja, kom igen Veronica. Hoppa upp i sadeln nu. Hej. Jag är på jakt efter någon eller några som kan få liv i ett charmigt objekt med sliten fasad. Jag presenterar Capital Force. Den är jättefin, pappa. Vill du prova den? Ser han inte lite trött ut? Det här är en jättefin häst. Det kan stallflickan intyga. Han är jättesnäll. Ja, alltså en häst till det här priset. Det hittar man annars bara i köttdisken på konton. Kom igen! Det var inte dåligt. Vad har du gjort med den? Jag gav den 2 droppar rosenrot och lite socker. Det gav alltid morfar till Ingo när han skulle resa till Tiolotan. Ja, du ville få hästen såld. Men jag kan inte svara. Jo, kom igen. Nej, men lägg av. Du verkar vara en kul typ. Är det Loffe Karlsson jag pratar med? Men sluta. Loffe Karlsson? Jag brukar inte göra sånt här. Jag är mest inne på skoj. Kan du inte berätta mer om dig själv? Hej. Kul med någon som förstår min humor. Jag var faktiskt lite av klassens clown när jag var liten.
hitta på mig. Åh, den här vill jag ha, pappa. Ja, det är klart vi ska ha den här lilla gumman. Vilken fart. Ja, den är inte till salu. Vadå inte till salu? Jag vill ha den. Ja, men hör du inte vad jag säger? Hästen är inte till salu. Men pappa, jag älskar ju Capital Four. Det gör jag faktiskt jag med. Hoppa ner på hästen. Hoppa ner, kom här. Lugna ner dig nu. Ja, den här hästen ska tävla på Solvalla på lördag, okej? Okay? Då hoppar du ner här. Nej. Bort med tassarna. Det, är du dum i huvudet? Det är min dotter det här. Ja, det är klart vi ska köpa den här hästen. Förresten, hingsten. Varför har du det smeknamnet? Något du inte berättat för mig. Jag har precis köpt häst, så jag tyckte det var passande. Köpt häst? Du har ju pengar. Då har vi ju något gemensamt. Jag är faktiskt också delägare i en häst. Jävla skit, fy fan, du har skrämt dig mig. Jobbar du sent? Vad är klockan? Klockan den är halv till sju. Sju? Sju? Mm. Sju. Hallå? Hallå. Nej, och det var väldigt mycket på jobbet. Ja, vad har du gjort då? Ja. Här jag ser på tv. Du, jag tänkte på det du sa om att du ville ha lite mer spänning. Vi kan ju kanske gå på bio du och jag en kväll. Ja, visst, det kan vi göra. Ja. Ja, men då gör vi det då. Ja, visst. Ja. Jag kom precis hem till en sur fru. Ibland blir jag så trött. Förstår precis vad du menar. Jag tror att hon är otrogen. Vilken jävla kärring. Men det är ju jag nästan också. Vad håller jag på med? Jag får så dåligt samvete. Men samtidigt måste jag erkänna att jag tycker det är lite spännande. Det tycker jag med. Och att chatta lite kan ju inte vara förbjudet. Du, om du ska gå ut i köket kan du väl hämta ett glas vatten till mig? Ja, absolut. Absolut, självklart. Mm. Du har rätt. Det här är helt oskyldigt. Som att ses och fika ungefär. Vad menar du? Skulle du vilja det? Ses? Nej. Eller jag vet inte. Jag menar, det är inte som att vi skulle göra något. Eller skulle du vilja? Men vattnet. Va? Men du skulle ju hämta vatten till mig. Ja, men... Ja! Nej, glömde jag inte törstig längre ändå. Nej, men du, det är inga problem. Jag vill träffas. Kom ihåg. Det var hon som var otrogen mot dig först. Var vill du ses? På dig, gubben. Är du i fin form? Bra. Nu ska du springa in stålar åt pappa. Ja. Här ska du få ett riktigt skråmål. Jag går ut och shoppar en sväng. Sen ska jag träffa tjejerna ikväll. Okej, okay, visst. Det blir nog rätt sent. Du, jag går nog också ut i en stund ikväll. Ska du gå ut? Ja, det är det här. Det är travloppet. Sen efteråt så går jag nog och tar en öl eller någonting. Men du dricker väl inte öl? Ja, visst. Förlåt, jag blir bara så överraskad. Vad kul. Du kan vara ute längre du vill. Till helgen.
Sveriges kanske mest intressanta låt i V75:s femte år. Det börjar. Spännande comeback. Det är ingen mindre än Capital Four som ska ut på tävlingsbanan igen och mäta sina krafter. Man blandar och ger den här lite grann. Fantastiska lopp ibland och däremellan så är det då helt katastrofalt dåliga lopp. Och jag trodde faktiskt att han inte fanns längre, att han har gått i slakt. Ja, de vet inte vad de pratar om. 5-5, där går starten. Intressant att se hur hästarna formerar sig. Och är det inte så att 12 Capital Force tar ledningen direkt? Ja! Det är ju gammal läge. Hej. Hingsten, det är jag. Ursäkta? Det är jag som är hingsten. Jag är en hingst. Fredrik, hur är du här? Va? Nej, jag är... Hingsten? Du? Jaha. Bordet färdigt. Fortfarande Capital Force i ledning. Ja, han brukar ligga efter i början och sen komma till slut. Nu har han ledning, så det borde bli riktigt bra tid. Ja! Ska se vad som händer in i sista kurvan. Sticker fyra. Mr. Hilarious upp, går om i ledningen. Capital Force på andra plats, men ser ut att slå på takten. Och nu tappar han ännu mer. Häst nummer 3 och 5 går också förbi Capital Force som faller genom fältet. Vad händer? Ja, vad är det som händer? Capital Force stannar. Hästen stannar. Aj. Ja, det var ju en bra häst du köpte. Vad är det som händer? Tror du att det här är mitt fel? Det här är ju skandal. Loppet är ju riggat. Det är ju helt uppenbart. Ja, nu är det riggat alltid. Du har dopat hästen. Vad snackar han om? Du har gett den för mycket socker och rosenrot. Det gjorde min morfar också med Ingo. Den hästen han sov i 3 dygn. Jag förstår inte vad du pratar om. Jag har ingenting med detta att göra. Jag har vunnit 34 000. Är det stryktipset? Ja. Jaha. Vad gör vi nu då? Jag måste erkänna en sak. Jag har... Jag har bokat ett rum. Svin. Jag med. Vad tog du? Standard. Vad tog du? Premium. Förlåt. Du, vad ingår egentligen? Frukost. Frotterock. Bubbelbad. Välkomstchampagne. Hämta nyckeln. Va? Men hämta nyckeln. Tack. 712. Då går vi idag. Vad håller du på med? Någon kan se oss. Du tar trappen och ställer hissen här. Men varför då? Hej. Ta trappen nu så tar jag hissen. Men vi kan väl gå tillsammans? Ta trappen och ställa hissen. Hörrni, nu får vi väl tänka på allt bra som pappa gjort. Han ordnade ju så att vi fick golvvärme i grovsoprummet till exempel. Ja, det är bra, Sanna. Du behöver inte. Vad kostar den där hästen egentligen? Allt vi hade. Fonderna? Det gick ju så bra. Vi har förlorat alltihop. De enda pengar som finns kvar, det är de som Fredrik satt in på sparkontot. Ja, honom är en ordning på. Ja, det var ju spännande. Så jag känner mig lite smutsig. Jag också.
Varsågod, älskling. Skål. Skål, skål. Skål. Mm. Mm. Oh, yeah. Men ej reklam betyder ju ej reklam. Nej, men det borde ju hända. Hörrni, ja, eftersom vi då förlorade en massa pengar på de här fonderna och den här hästen, så har vi ju tvungna att dra ner på trappstädningen. Men det har nu löst sig på ett ganska tillfredsställande sätt. Fasadrenoveringen, ja, den fortgår helt enligt plan. Nästa styrelsemöte då, det är nu på lördag samma tid. Kan alla? Ja, det är bra. Hotell bokat på lördag. Vad sägs om en hel dag i bubbelpoolen, Kingston? Hörrni, nu dök det upp en liten sak lite hastigt och lustigt, så att jag kan inte på lördag. Men när kör vi då? Ja, får vi ta någon annan gång. Det brinner ju inte i knutarna.